Förutom vattenkraften och malmen är det skogen som gör att övre Norrland ökar sin betydelse för Sveriges försörjning under 1800-talet. Grosshandlare och träpatroner förvandlar de glesbefolkade områdena till en viktig kugge i landets försörjning. Människor får nya möjligheter till utkomster, samtidigt som många också får slita hårt under de nya herrarna. Det här är historien om familjen Bergman, om deras trävaruaffärer som pionjärer under 1800-talet. Affärer som i grunden förändrar förutsättningarna för väldigt många människor i Norrbotten. Det är också historien om anknytningen mellan övre Norrland och Stockholm och huvudstadens betydelse som finansiell knutpunkt för hela Sverige. Detta andra avsnitt av serien om Kalix i Valdemarsudde handlar om familjen Bergmans båda egendomar i Norrbotten, Grytnäs och Björkfors. Sangisälven rinner ut i Bottenviken mellan Kalix och Haparanda. Om man följer älven uppströms kommer man snart till Björkfors. Som namnet antyder ligger där en fors, strax norr om där Korpikån rinner ut i den lilla älven. Under 1700-talet anläggs här ett sågverk vid forsen. Platsen är väl vald genom att timmer kan flottas i sågverket från varsitt håll genom de båda vattendragen. Skogen är fortfarande allemans egendom och bönder och nybyggare kan ta det virke som de behöver för husbehov. Det är också sånt virke som sågas i Björkfors såg. Grosshandlaren Johan Bergman Olsson i Stockholm med rötter i det Kalix förvärvar stegvis Björkfors under 1830-talet. På höjden bredvid vägkorset i Björkfors byggs ungefär samtidigt en herrgård i gustaviansk stil. Ett torp, senare kallat Nikotorpet, blir tvungen att flyttas för att ge plats för den nya herrgården. De norrbottniska ladorna är byggda med nedtill inåtlutande väggar. Och sådana lador finns det gott om på 1800-talet. En sån lada flyttas också från Björkfors till Skansen i Stockholm i slutet av 1800-talet. En liknande svag inåtlutning finns också hos herrgården i Björkfors, som än idag på utsidan är helt oförändrad. Genom bygget lägger Johan Bergman Olsson grunden till ett herrgårdsliv i Kalixtrakten, någonting som annars är ovanligt i Norrbotten. Inuti är herrgården idag helt förändrad, men några imponerande flamländska tapeter som en gång suttit där återfinns idag på väggarna hos Kalix kommun och i landshövdingens residens i Luleå. Johan Bergman Olsson är grosshandlare. Förutom sågen blir Björkfors också ett handelscentrum i mitten av 1800-talet. Johan handlar med pottaska, smör, skinn och lim, men också med kära och handsågade bräder. Till Björkfors kommer renrejder med lim som är en speciell samisk produkt. Pottaska tillverkas genom kokning av lövträdens aska, vilken kan vara mycket besvärlig hantering. Grytan måste nämligen forslas rätt ut i naturen över stock och sten för att nå ett bestånd med lövträd. Johan Bergman Olsson är också mycket noga med smörhandeln. I Stockholm kan han sälja norrbottniskt smör under ett särskilt namn. Han skriver, nu har jag fått Björkfors smöret i ropet. Och han konstaterar nöjd att denna vara betinger ett högre pris än något annat smör i huvudstaden. Johan Bergman Olsson låter också utveckla jordbruket på Björkfors. På 1840-talet föder Björkfors 8-10 kor. År 1857 har djurbesättningen ökat till ungefär 40 djur. På Björkfors experimenterar man också ofta med allehanda nyheter. Man tillämpar en övervattningsmetod för att öka höskörden. Man skapar näringsrikt grönfoder genom att så direkt på öppen jord. Och man lägger igen öppna diken med täcksten. Vid något tillfälle provar man också att odla lin. Och vid något annat tillfälle provar man tröskning driven av vattenkraft.
Man försöker också motverka frostländigheten genom utdikning av myrar. Under några år drivs också en lantbruksskola på Björkfors, helt i egen regi och på egen bekostnad. I början av 1850-talet blir Johan Bergman Olssons äldste son August förvaltare på Björkfors. Han gifter sig med Carolina Törnqvist som är dotter till en handlare i Tornio. Hon har tidigare kommit till Björkfors som husföreståndarinna och har även förestånt minuthandeln på gården. Pappa Johan är nöjd med sonens insatser och 1850 skriver han: "Genom ditt nit för fullföljandet av pappas planer i Björkfors inser jag att du och mer vet värdera egendomen så som jag uppfattat den." De följande åren kan han dock inte avhålla sig från att ändå ge sonen många goda råd. Han förordar bland annat att icke hava gödselstaden under fähuset utan i en särskild utbyggnad. Sedan ladegården blivit färdig 1853 skriver han: "Sedan du fått en god källare så måste du också tänka på att låta brygga öl. Ty något måste gubbarna få smörja sig med och gott öl är för alla en god dryck." Han fortsätter vid ett annat tillfälle: "Se till att du får några gubbar som upprensar skogen från nyodlingen till älven. Men du får icke hugga bort varken gran, tall eller lövträn utan endast kvista, rensa och hopsamla riset. Min mening är att så mycket kan ske nyttigt för sköna Björkfors." August är ständigt på resa. I det usla vägföret på vårvintern då vårflödets vatten svämmar över vägarna sitter han i sin släde. Ofta går färden till Haparanda och Tornio där hans far har livliga handelsförbindelser. På höstarna följer han med på syneförrättning till avlägsna skogar. Han är faderns ombud på tinget vid ofta förekommande tvister. August nöjer sig inte enbart med att vara faderns förvaltare. Han är tidigt kompanjon inom handelshuset von Betzen Hummel och Company, en trävaruaffär som efterhand växer sig större än hela faderns affärsrörelse. Han driver alltså en egen rörelse parallellt med att han sköter faderns affärer i Kalixbygden. Sågen är igång under större delen av 1800-talet och moderniseras efterhand. Flottningen till sågen försvåras genom att timret måste passera många sjöar. Isen ligger kvar länge och stoppar timret samtidigt som forsarna inte heller är rensade. Flottleder i modernare tappning finns ännu inte. När vattentillgången i älven är för liten måste man frakta de sågade brädorna med häst på vissa sträckor. På Björkfors experimenterar man också ofta med skogsvård. Johan Bergman Olsson skriver till sonen August på Björkfors: "Jag närsluter här jämte en skrift till vägledning för skogshushållning och skogsplantering. Några tallfrön. Det skulle vara intressant om denna skogsplantering skulle lyckas." Befolkningstalen skvallrar tydligt om brukets framgångar. Från 1850-talet till 1870-talet fördubblas befolkningen från 100 till 200 personer för att snart minska igen fram till sekelskiftet 1900. Sommaren 1858 kommer kronprinsen, senare Karl den 15, på besök till Björkfors. Familjen Bergman har mycket förberedelse att göra inför besöket. Johan skriver från Stockholm till August i Björkfors: "Min älskade son, mamma och syster har nu sprungit så att svett och damm rykit om öronen för att samla allt vad smått och gott som är fodras. Jag har haft bestyr med 3-1 diverse detaljer av fina viner, punsch och brännvin, gammal ost och öl. Hans kungliga höghet kronprinsen tycker bäst om att öppet och hjärtligt bliva emottagen som en annan människa och jag tror att han föraktar allt överflödigt fjäsk. Om vår herre skulle gynna med vackert väder så nog skulle det sannolikt hos honom göra ett angenämt intryck att komma till Björkfors." Förberedelserna fortgår och Johan låter snart sända upp alla varor med egna skepp från sin lastageplats vid Valdemars udde i Stockholm. På sin resa kommer kronprinsen till Björkfors från Näsbyn och sockencentrumet vid Kalix kyrka. Under vistelsen på Björkfors får prinsen se de avancerade odlingsföretagen. Prinsen bemöter allt och alla med sin älskvärdhet och charm enligt beskrivningar från besöket.
Arbetarna på Björkfors har ofta egna boställen med ett litet eget jordbruk. Under 1860-talet genomförs ett torpsystem mer systematiskt, med sammanlagt fler än 15 olika torp. Ett av dessa torp är Nikkotorpet söder om Korpikån. I slutet av 1800-talet växer Janne Nilsson upp där och han har i tryckt form återberättat sina barndomsminnen från Björkfors. Torparen får tillgång till ett eget torp men har ett drygt arrende att betala i form av 12 timmars dagsverken flera dagar i veckan. Till torpet hör en vedbod, en liten hölada och laggård med plats för 2 kor. Runt torpet finns en liten åkerlapp som torparen själv måste röja och hacka upp. Han får ta ved i skogen, fisk i älven och familjen får baka i brukets gemensamma bagarstuga. Jakten i skogen är däremot inte tillåten för torparna utan helt förbehållen familjen Bergman. Det är kvinnans lott att sköta torpet, däribland att samla upp löv, örter och annat som får duga som hö till kreaturen under vintern. Runt torpet har torparen ofta en liten kornåker och ett litet potatisland, vilket är bland det enda som klimatet medger. Janne Nilssons far dör när han själv, äldste sonen, bara är 14 år gammal. Modern vill hålla ihop syskonskaran och gör allt för att barnen ska slippa säljas på fattigauktion i socknen. Priset för detta är då att alla barnen får slita hårt från låg ålder. Ännu fattigare än torparna är kanske de backstugusittare från de övre bygderna. Grannsocknarna Hetanemi och Carl Gustav som kommer ner. Varje sommar kommer de för att mot låg lön hjälpa till med slotten på Björkfors. För dessa är svälten nära och på vintern kommer de ofta för att begära förskott på betalningen för den kommande sommaren. Johan Bergman Olsson avlider 1865. På ett möte med det nybildade försäkringsbolaget Skandia i Stockholm. De sista åren har det varit sonen Wilhelm som försökt ta rollen som förvaltare i Björkfors. Han har dock inte det rätta intresset för affärer som brodern August har utan lämnar snart Björkfors efter faderns död. Det blir istället August som återkommer och i praktiken tar över verksamheten i Norrbotten inklusive herrgården i Björkfors. Sonen är om möjligt ännu mer aktiv än fadern varit. Han låter på egen bekostnad bygga en ny väg de 2 milen rätt genom skogen mellan kyrkbyn och Björkfors. Han låter också utveckla jordbruket med fler odlingsexperiment och genom uppföra en stor lagård i sten med plats för 100 kor. Trots att lagården är riven sedan lång tid tillbaka talar man fortfarande om den i Kalix. Sedan August dött 1889 är det hans son Manne Bergman som flyttar till Björkfors. Hans affärer går snart illa och han själv är sjuk och dör i förtid. Björkfors säljs för att under 1900-talet bland annat användas som lantbruksskola. Gården är numera i privat ägo där ägaren återdriver djurhållning i stor skala. I Björkfors har ett nytt hembygdsmuseum anlagts i början av 2000-talet. Där berättas historien om Johan Bergman Olsson och sonen August. Och där visas en stor mängd gamla allmogeföremål från bygden. År 1843 köper grosshandlaren Johan Bergman Olsson på exekutiv auktion gården Grytnäs vid Kalix älv, sedan den tidigare ägaren kommit på obestånd. Som många människor i Kalix vid den här tiden är Bergman Olsson på långt håll släkt även med gårdens tidigare ägare. Gårdens historia går tillbaka åtminstone till 1500-talet då Grytnäs utgör en liten by under namnet Grötnäs. Förledet gryt eller gröt tros vara samma ord som i till exempel rävgryt
och betyder stenigt område eller blockterräng. Byn Grötnäs har tre gårdar under första halvan av 1500-talet och två gårdar fram till 1648. Senare räknas Grytnäs som en gård under Rolfsby i Kalix, kallad Rolfs nummer 4. Gården går i arv från far till son under minst 7 generationer under 1600- och 1700-talet. Genom att titta i gamla protokoll från tinget möter vi några av gårdens tidiga ägare. År 1543 nämns till exempel hur den dåvarande ägaren har slagit ihjäl sin bror. På 1600-talet tvistar en senare ägare med socknens kyrkoherde om rätten till ängsslotter. Samma kyrkoherde tvistar också med nästa generations ägare sedan denne försökt undanhålla tiondet, det vill säga denne ägare är ett tidigt exempel på en skattesmitare. Denne man får också en kraftig varning från häradsrätten sedan han anklagas för att ha hotat kyrkoherden till livet. Under 1700-talet är Grytnäs gästgiveri och postgård med skyldighet att vidarebefordra posten åt kronan. Gästgivargården består nu av en fyrkant av hus på en plats strax nedanför dagens huvudbyggnad. Gården sägs ha legat på samma plats som den så kallade Nannas tempel där den ligger vid uppfarten till dagens herrgård. År 1833 motionerar riksdagsmannen Johan Jakob Rutberg i riksdagen om att göra Grytnäs till postkontor. Ägaren Carl Fredrik Tingvall blir därigenom Kalix första postmästare från 1838. Det är något så stilla, tyst och fridsamt och något så levande i denna halvt leende, halvt sörjande natur, skriver en resenär på 1830-talet och höjer Grytnäs gästgivargård till skyarna. Han skriver vidare: den bästa i sitt slag i Norrland, och det vill säga detsamma som i Sverige. Tingvall är en godtrogen person och lånar ut allt för mycket pengar till unga officerare på Kalix kompani, vilket leder till en personlig katastrof för honom. 1843 säljs Grytnäs alltså på exekutiv auktion och köps då alltså av grosshandlaren Johan Bergman Olsson med rötter i Kalix och bas i Stockholm. Bergman Olssons så kallade hemgård ligger på den andra sidan älven, den norra sidan, Näsbyn i Kalix, strax bredvid där Kalix folkhögskola idag ligger. Grytnäs ligger på den södra sidan av älven. En av dem som kommer upp något mer permanent är sonen Robert Bergman som kommer till Kalix 1856 med sin unga engelska hustru Annie Hine. De bosätter sig först på hemgården i Näsbyn. Uppenbarligen gillar han Grytnäs eftersom han umgås med planer att bosätta sig där istället. År 1857 skriver han ett brev till sin bror Karl om betande kor och om drömmar om att bli jordbrukare. Liksom sin mor Henrika och sin bror Karl är den välbärgade Robert religiös och föreslår att bröderna ska bilda ett syskonkloster samt gemensamt arbeta med våra händer. År 1860 dör dock Robert Bergman i Nissa i lungsot, en sjukdom som han plågats av i flera år. Efter faderns död 1865 är det den äldste sonen Johan August Bergman som övertar flertalet verksamheter i Kalixdalen och därmed också gården i Grytnäs. Runt år 1870 låter han riva den gamla gården vid Grytnäs och bygger sig en ny herrgård. Naturen på den här södra sidan av Kalix älv är ovanligt sydländsk och herrgården bryter mot byggnadstraditionen i socknen. Så småningom låter han också anlägga en stor lagård av stora granitblock. Byggnaden har en motsvarighet i Björkfors men saknar annars motsvarigheter på de här nordliga breddgraderna. Johan Augusts nya anläggning saknar också sitt motstycke i övrigt så här långt norrut. En vattencistern med tillhörande ångpump gör att man har en egen vattenanläggning med rörledningar till herrgårdsbyggnaden, stall, mejeri och ett växthus. Där det för övrigt bland annat finns en egen druvodling. Grytnäs har en stor park med gräsmattor, blomsterrabatter och en egen trädgårdsmästare. Björkskogen är en enda stor löväng ner mot älven. Inspirerad av nordisk mytologi anlägger han blomsterängen Balders hage och utsiktstornet Breida blick. Bevarat än idag i lusthuset Nannas tempel, även om templet ursprungligen stod på en annan plats.
Med sin religiösa anknytning är familjen Bergman djupt involverad i socialt arbete, både i Stockholm och i Kalix. Johan August Bergman anlägger Kalix första barnhem och argumenterar länge i sockenstämman för att anlägga socknens första sjukstuga. Det blir en långvarig diskussion eftersom många opponerar mot de nya bolagsmännen i socknen. Däribland Johan August Bergman och hans kompanjon David Hummel. Bergman vinner dock striden och donerar bland annat ett hus i kyrkstan för ändamålet. På en ö i Kalix skärgård låter han också anlägga en egen kurort, Nordanskär, som för övrigt är världens nordligaste i sitt slag. Kanske är han inspirerad av sin bror Gustav som är läkare. Under en period är denne nämligen föreståndare vid kurorten Sätra Brund i Västmanland. Nordanskär är en havskursanstalt där Johan August snabbt låter bygga ett antal byggnader, såsom societetshus, kyrka och ett antal villor. Kanske står familjen Bergman på toppen av sitt välstånd i Kalix ungefär samtidigt som Johan August Bergman avlider 1889. Det gamla fyrktalssystemet gör att Johan August nästan har 40% av rösterna i sockenstämman under vissa perioder och Kalix har på alla sätt blivit ett klassamhälle. Johan Augusts son som heter John August Bergman tar över Grytnäs herrgård efter sin far. Familjen bor periodvis i Kalix och periodvis i den nya stadsdelen Östermalm i Stockholm. Affärerna driver John August tillsammans med sin bror Manne Bergman. Men det går snart allt sämre för dem. Bröderna dör i förtid i början av 1900-talet och familjen förlorar också större delen av affärsimperiet. Det blir endast Grytnäs som behålls i familjens ägo. Bland barnen finns bröderna Gunnar och Sune Bergman, båda konstnärligt begåvade. Gunnar skriver senare släktkrönikan som heter Med kursläde Kalix Valdemars udde och Sune blir i Kalix känd som konstnär och författare. Många av hans tavlor hänger än idag på väggarna i många Kalix hem. Sune har skrivit om sin uppväxt på Grytnäs och hur han som herremansson uppskattar umgänget med gårdens stora skara av tjänstefolk. Familjen Bergman också på flera sätt ihopgift med släkten Tåb. Gunnar och Sune är till exempel jämnåriga kusiner med nationalskalden Evert Taube. Först 1949 säljs Grytnäs av Gunnar, Sune och deras syskon för att bli semesterhem för husmödrar och arbetarkvinnor i Norrbotten. Då har gården bit för bit styckats till villatomter eller egna hem och en hel stadsdel har bildats i den här delen av Kalix. Framför herrgården ordnar Sune den så kallade minnesbacken dit resten av Nannas tempel flyttats tillsammans med ett antal stenar som tidigare varit ett monument över äldre släktgenerationer. Idag har Grytnäs varit vandrarhem under många år. Samt i praktiken också festlokal för människorna i omgivningen. Gården ägs idag av en särskild herrgårdsförening med föreningen Druiderna som en viktig intressent. Alla ekonomibyggnader på Grytnäs idag rivna, så även Johan August Bergmans lagård i granit. Herrgårdsbyggnaden står alltjämt kvar och är delvis bevarad sedan de ursprungliga ägarna. Somliga möbler och inredningsdetaljer är också ursprungliga. Nästa avsnitt av Kalix Valdemars udde berättar vi om Johan Bergman Olssons segelsjöfart och om familjen Bergmans relation till kristendomen.